Hejsan, Tobbe här. Det är den 13 november och vi ska ta en titt på S&P 500. Jag tittar på den precis som jag gjorde nyss på DAXen och de andra indexen som jag pratade om. Så tittar på den just nu i 60 minuter ska man bara för att få med lite fler dagar i det kortare intradagsperspektivet. Det vi kan konstatera det är ju att 50 perioders medelvärde nu är i det närmaste. Vi ser att priset pendlar kring 50 perioders medelvärde. Vi har en nivå här uppe där köparna vacklar strax under 17,80 och det här är ju ett tungt motstånd i form av den här långsiktigt stigande motståndsnivån som är intakt sedan 5 år snart tillbaks. Och på nedsidan så har vi ett stödnivå här nere från 17,40 upp till 17,50-52 någonstans. Och här kan vi dra en stigande stödlinje om vi skulle vilja det. Det är osäkert, även om priset bryter ut. Det kommer bli mycket nu när det kommer ju Janet Yellen att bli utfrågad på torsdag här för att det imorgon. Ja. Och det hon säger där, det kommer nog att vägas på guldvåg. Om man kan tolka det som att det blir mer tapering eller mer om man kommer trappa av QE3 eller om det kommer bli så istället att man fortsätter eller kanske till och med utökar. Hon har ju varit en förespråkare av QE eller av kvantitativa stöd. Så att det hänger nog väldigt mycket på vad man kan läsa om det blir duvaktigt eller inte. Hur som helst så kan vi konstatera att just nu är det mer än lovligt svårbedömt. Det är minst sagt skvalpigt och osäkert, vilket är ju helt normalt om vi tittar på utseendet i DAX-grafen. För när priset befinner sig i en sån här konsolidering, hur vi nu väljer att rita den, det har ingen större betydelse. Men vi kan i alla fall se att priset har gått in i någon form av konsolidering. Vi har någon begränsning här, vi har en begränsning där på nedsidan och all time high 17,75 på ovansidan. Och då är det inte alldeles osannolikt att vi kan räkna med fortsatta varannandagsrörelser och tvära kast när de här stöd- och motståndsnivåerna närmar sig. Vi har fått en säljsignal i MACD. Vi vet, det vet ni allihop, att indexet rör sig i snitt med 36 dagar mellan bottnarna. Plus minus 70% eller plus minus 7 dagar, tar vi hänsyn till det så har vi 70% chans att få en botten i den tidscykeln. Och det innebär att någon gång mellan de här bottnarna så ska vi ju få en topp. Och nu är det 24 dagar sedan vi fick den senaste botten och det innebär ju att vi får oavsett när, om den sker här så får vi en ganska sen topp, vilket i sig är positivt, ett tecken på att köparna är angelägna om att få vara med och ta del av uppgången. Och det är ju alltid positivt med sena toppar i de här cyklerna. Men inte desto mindre så gör det att det inte är någon bra edge att ta position nära ett motstånd. Vi har dels 10 dagars, vi vet att det är 70% chans att vi ska få lägre kurs inom 5 dagar när vi tar position vid 10 dagars högsta som vi har här. Och tas den här nivån ut så ser vi att de möter det här tunga motståndet som ju har varit intakt sedan 2009. Också stor sannolikhet för att det vänder ner. Därför så ser jag det som att vi borde vänta in en rekyl, ett positivt omslag och i så fall ta position för uppgång då, inte nu.